Och tillbaks i ett nytt avsnitt av Fallout 4. Fallout 4, del 4. Passar. Eller jag tror det var del 4, för jag tror att jag bara laddade upp två avsnitt. Alltså nu är det tredje som jag nyligen har spelat in och någonting. Vad är den där? Kom då, lilla figgis. Kom då. Ja. Port back. Jag måste rapportera till Preston vad jag har gjort. Hoppas att de ger mig pengar så att jag kan handla lite mer. Jag kommer bara kunna spela in Fallout 4-avsnitt förresten. Bara när jag är ensam hemma eftersom vårt PlayStation står i vardagsrummet. Och just nu samlar vi upp till, eller jag samlar inte upp. Jag försöker få mamma att köpa en dator åt mig. Så en laptop. Ungefär som Lord Gorge. Ni har troligtvis inte sett den, men... never have too many friends. Eller för någonting. Med det att du köper ett PlayStation. Alltså det skulle ju passa, men alltså en dator är bättre. So here. It ain't much, but it's the best way I can say thank you. You're welcome. Anytime. Well, since you say that, maybe you'll come to Sanctuary with us. We could use your help getting settled there. Doing what? You'd need to stay strong like you've been. Okay. Please, tell me. I need to know. You're a man out of time, out of hope. But all's not lost. I can feel your son's energy. He's alive. Where is my son? Where is Sean? Oh, I wish I knew, kid. I really do. But it's not like I can see your son. I can just feel his life force, his energy. Blah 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 blah. Please, Mama Murphy, I'm working from nothing. I need more. Look, kid, I'm tired now. Maybe you'll bring me some chems later. The site will paint a clearer picture. Mama Murphy, we talked about this. That junk, it's gonna kill you. Ah, shush, Preston. We're all gonna die eventually. We're gonna need the sight. And our new friend here, he's gonna need it too. Now let's get going. Sanctuary awaits. All right, folks. Thanks to our friend here, it's safe to move out. We're heading for that place Mama Murphy knows about. Sanctuary. It's not far. He knows about it? You mean she had one of her visions while she was stoned out of her gourd? And now you want us to just head out on another wild goose chase based on no better plan than Mama Murphy saw it? It can hardly turn out any worse than... Everybody just take it easy. We're all in this together, right? So Marcy, got
Du har 10 sekunder på dig att prenumerera på min YouTube-kanal. 9, 8. Och du måste gilla den här videon. quick save. För om du dör, om du inte har gjort en quick save, så kommer du spana där. Jag bara drar för dem. Men ja. De har tagit så här från serier hur de alltid har så här, hur aliens har elektriska vapen. Så här, professionella. Så nu kommer man teleporteras till ingen. Först behöver vi vatten. Behöver något att ställa vattnet. Eller förresten. Jag vill bara säga. Så. Så där. Nej, nu har vi jättemycket vatten. Nu behöver vi mat. Måste plantera mat. Vi har ingen mat. Jag ska skrapa lite däck här. Skrapa däck, så ja. Ungefär här borta. Här har vi melon. Seems to be growing well. Det gör de också. Mellon. Då har vi i alla fall så mycket jag kan. Jag tar allt ut! Oj. Den där blir nog lite jobbig att gå med. Fast också. Här ska de få ha sina sängar och sånt. Det här kommer bli kul. Så först måste vi ha lite sängar, tror jag, att vi börjar med. Först. Väggar. Hur ska det här gå nu då? Behöver det en smal kant, sån här. Jag hatar när det är så här.
och 15 väggar med allt material jag har. Okej, okay, men alltså, jag menar, kan jag inte bara sätta den typ så här? Jag menar, någon bryr väl sig inte. Vänta. Okej. Okej, bra. Eller vänta, va? Nej, jag ville bara kolla. Nu var inte direkt. Så ja. Och i alla fall någonting att vara på. Och i alla fall sån där. Men nu kommer vi till den hyfsat roliga delen. Det är inte där. Det är i här har vi. Vi har 4 sängar med 5 personer. Det kan bli ett problem. Så där, nu är alla assign. Men nu behöver vi mer material. Vi måste loota i husen här. Bubblegum. Mm. Åh, vilken fin kyl de har. Pork and beans. Där. Det var Halloween när denna händelse hände. Här har vi ett lås. Så där är. Det där är vad jag kallar grejer. Nu har jag råd med ytterligare 4. Det gäller bara att hitta huset. Och just det där. Jag byggde ju det. Det kan ju inte vara så svårt att hitta det. Beds 5. Jag vill ha en sovsäck jag med. Vill du? Hey, good to see you again. I was hoping you'd show up. I should have listened to Mama Murphy all along. Pretty nice place she's found for us. I think we could settle down here. Yeah, I used to like living here. Before the war. What do you mean? Before what war? Are you saying... I lived here over 200 years ago. I was frozen or something for most of it. Just woke up a little while ago. Damn. Like one of those old pre-war ghouls. You say you were frozen. Anybody else make it out with you? My son. Somebody took him away while I was still trapped. I've been looking for him. Damn. I'm sorry. I hope you find him. Let me know if there's any way I can help. Anyway, I am glad you're here. And I hope you don't mind. I've had word from a subtle. The only chance to start trouble. Blah, blah, blah. I'm glad to help. That's fantastic. By the way. Right.
Ja, vad mycket XP får. Och level up! Fast dock vill jag inte kolla det nu. Utan nu, först behöver vi lite power. Så ställer vi avgasröret rakt på så här så att vi har en anledning till de här hålen. Vi får nog ha en vägglampa. Nu vad jag behöver är en... Får se, jag kan bygga två sådana. Det kan en switch. Om jag ansluter en switch till den där. Åh! Oh! Så där. Nu är det de här som ska lysa upp. Connectors and switches. Jag behöver ha sedan lite badkar. Det är det. Vissa har sådana där. Så att man kan springa igenom kallt. Vi dödar Freddy Tour. Vi tar bort hela deras kyl. Är jag seg eller? Vad fick jag av att scrappa det där? Ah, stål får man. Ja. Ah. Däremot, vi har en oanvändbar toalett. All right, then. Ta bort det här eller? Ja, ah, han fatt. Plastic pumpkin. Okej, nu sticker vi. Nu bygger vi det här. Den ska vara här. Och den ska vara kopplad till den där. Och bam! Full ström. Oj. Cirkel. Så. Men. Vi är ju inte helt klara än. Det är vi inte. Vi kan ju inte sluta utan en trappa. Men däremot så måste vi skaffa lite material för en trappa. Fortnite i kast. Alltså det här är ju nästan likadant. Bara att det här spelet är i alla fall bra. Kolla, man bara bygger och bygger. Nu behöver jag ha golv. Check upper floor. Där har vi dem. Fast vi behöver en massa mer trä. Skräpar. Vi bara bygger och bygger här.
Nu ska vi springa och skräpa en massa träd. Det här går inte att skräpa, det är för stort. Så. Vi ska ta och skräpa lite grejer under. Men nu börjar det närma sig för det här avsnittet slut. Så hej då, så ses vi i nästa video. Glöm inte prenumerera, gilla videon. Och om du inte gör det så kommer jag stjäla dina kakor. Hej då.